Hej hörni! Jag tänkte att jag skulle prata om bäransröta och hålväggar och ge mina bästa tips och tricks för hur man bäst blir av med detta problemet. Det är många hästar som har det och jag får många mail och frågor om det så att det ska vi prata om idag. Och välkommen förresten ska ni vara till Viahovs podcast och det är jag som är Anna på Viahov och vid sidan av det här så driver jag en webbshop som är inriktad och specialiserad på hovboots, hovvård och även limskor. Och vi har bland annat världens första joggingsko för hästar, Och Vi har också kurser och utbildningar för hovslagare och hovvårdare och lär ut det senaste inom hovboots, nämligen varmbootsning med evobots. Ett helt nytt sätt att sko hästar på. Och den här podden är helt ny och den är för hästägare och alla yrkesverksamma inom hästbranschen. Så vad jag tänkte med den här podden är att dela med mig av mina bästa tips om hovvård och hästhälsa och även bjuda in gäster som vill prata om hovvård och hästhälsa med mig och diskutera detta. Så jag hoppas att ni kommer att ha nytta och glädje av det och om ni gillar det så får ni gärna dela. Så häng med! Och Det här är då premiär, det första avsnittet jag kör detta med via podcast. Förra året så körde jag i och för sig några avsnitt med Hovsnack och jag fick lite blodad tand av det. Jag tror det blev tre, fyra avsnitt eller någonting som vi gjorde i jag tror det var mars-april 2023. Så, och sen så blev det ingenting mer. Men jag har liksom tänkt att herregud, jag måste spela in fler sådana här avsnitt för det var ju skitkul. Så att, nu har jag utslag saker saken och tänker att vi ska köra regelbundet med en podcast. Så, det här blir som sagt första gången jag gör detta. Och dessutom, ironiskt nog, så, så är jag sjuk och låter kanske lite förkyld fortfarande och snuvig, så det får ni tåla. Jag har varit hemma och varit sjuk och snurrig i några dagar nu och börjar bli väldigt rastlös och vill sätta igång och jobba igen, så nu börjar jag bli pigg. Men rösten är fortfarande inte helt hundra, så håll till godo med det. Ja, dags för första lilla avsnittet här. Jag tänkte jag skulle börja med att prata lite om en fråga som jag har fått inskickad på via Hovs e-post. Vi får väldigt, väldigt många frågor om hur man ska göra med olika problem med hovarna. Det kan handla om allting från fång till hålväggar som strålröta och många andra saker. Och nu den här veckan så, så var det en person som hörde av sig som hade problem med eh, bärandsröta på sin häst Och det är ett ganska vanligt problem så att eh, det är ganska många som sliter med det här med sina hästar. Och det är lite komplext att svara på också för det är inte bara så att man rekommenderar en produkt och så ska det lösa hela grejen utan det är lite mer invecklat än så. Så jag tänkte att det passade väldigt bra att ta upp eh, som en sån första fråga i, i det här avsnittet och prata om. Så jag tänkte att jag kanske ska börja med att läsa upp frågan jag fick eller mejlet som jag fick. Så att jag ska ta och dela med mig här av mejlet. Bara ett ögonblick. Yes, ja, yeah. jag kan börja med att läsa. Så här. Hej! Har en åring som fått röta Upptäcktes av min nya hovslagare. Bytte hovslagare då min magkänsla blev väldigt orolig med föregående. Åringens mamma fick akut belastningsfång och jag valde då att vända mig till en annan. Veterinär är inkopplad och kommer nästa vecka för vidare diskussion innan hovslagaren återkommer. Hon ville att vi dubbelkollade med veterinär innan vidare arbete utfördes. Jag håller efter med stålborste och petar bot så mycket jag kommer åt med en söm för de djupare delarna samt behandlar med, ja du vet, ja du vad heter den nu då? En liten flaska med blått medel, antibakteriellt. Har du några andra konkreta tips på produkter mot rötan i ditt sortiment? Har använt hovleran för förebyggande av strålröta och den har varit superbra. Med vänlig hälsning, en orolig och uppgiven hästägare. Okej. Okay. Först och främst det här blåa medlet, jag tror jag vet vilket hon menar, men jag kommer inte på namnet. Det är en ganska populär produkt som jag har för mig att den innehåller både kopparsulfat och zink och något mer. Och Den är ganska stark. Koppar är ju ganska starkt, det kan vara giftigt i stora mängder, men också eh, starkt mot bakterierna. Då. Bakterierna såklart. Eh, så att, eh, vi har, vi har fått in lite bilder också på de här hovarna jag ska visa hur de ser ut. Um, hovleran som hon har använt för förebyggande mot strålröta måste antagligen vara artemod, um, Antingen artemod eller Field Paste. De är väldigt populära mot strålröta. Sen har vi också Hoofstuff som är väldigt bra. Um, um, I och med att veterinär var inkopplad på just det här så säger det mig att då är det kanske en lite allvarligare form av bäransröta. Eh, för bäransröta kan vara så många olika, det kan, det kan vara ett stort spann, liksom, men där bäransröta i mild form är egentligen bara en, en lamellrand som börjar bli väldigt mörk och, och rutten helt enkelt. Och i värsta fall så liksom, tar det sönder hovväggen och det blir stora bitar som lossnar. Så att, eh, jag tänkte att jag ska också dela med mig av bilderna som jag fick, så att eh, ni kan se här kan man se en hov. Eh, för ett ovant öga så, så kan den här hoven, eh, det är ju, ju bärhönsröta, men för ett ovant öga så kan det vara svårt att se det sjukliga i det eller det onormala i det. Och, och det är för att för ett otränat öga så skulle det kunna se ut som att hoven bara är lite lång. Eh, och att den behöver verkas. Men det som jag ser, det är en, eh, en hov vars eh, lamellrand egentligen är rutten. Och det är som ett dike mellan sulan och hovväggen. Och om, om det finns eh, folk som lyssnar på det här och inte tittar på bilderna så kan jag förklara att en, eh, en bärrandsröta i ett tidigt stadie påminner om just ett dike bara. att det inte, man, inte ser någon, man ser inte den här gula kanten som de lamellranden egentligen ska bestå av, utan det är som ett dike mellan sulan och hovväggen och det saknas någonting där. Och där i diket kan det fastna små gruskorn och eh, stenar till och med, eh, som kan fastna där och liksom trycka sig in för att det är väldigt mjukt. Så då har ni kanske en bild av vad bäransröta är i ett tidigt stadium, hur det ser ut. Och. Om man lyfter hoven och det ser ut så här så ser man att det är ett dike och det här är liksom så ser ut när den är i ett tidigt stadie. Och sen så om det trycks in grus och, och skit i, i den här mjuka eh, lamellranden, då kan det bli större fickor. Här kan man se en ny bild, där har halva hovväggen försvunnit och antagligen så har det brutits loss för att det har blivit så uppluckrat och, och ruttet på insidan att den hovväggen den har blivit lite lång där och den klarar inte av att bära någonting för att den är underminerad av, rött, liksom av, av röten lamellrand helt enkelt. Um, här är en annan bild på en eh, hov och, och där har inte rötan gått lika långt. Man ser att den börjar att bli uppluckrad lamellranden. Man ser ju att det är en åring, det är små, små nätta små hovar att titta på. Om man zoomar in så kan man se eh, att en stor del av hovväggen är eh, bortfläkt. Och det som är på insidan där är rutten lamellrand som man kan se. Och det är ju lamellrandens uppgift att hjälpa till att hålla fast hovväggen. Eh, och även eh, ja hålla fast så att liksom, det, ska, det, ska, det ska finnas ett starkt samband där egentligen. Och här gör det ju inte det i och med att den har blivit rutten. Så, så kan bäransröta se ut. Ehm. Och Det är ju sånt som kan leda till hålväggar också och hålväggar är ju egentligen då så det är en form av bärarens röta med, för det har blivit en separation och hovväggen, det kanske, kanske har kommit in sten och grus och sand och bakterier in i det här mjuka och så har det tryckts upp grejer där och så har det börjat att bukta mellan då hovvägg och kötthov för att det samlar sig skit där innanför och då kan det bli som en hålvägg helt enkelt. Och vad gör man åt detta då? Och det, här, det är det här som är komplext, då, för det här har jag, jag väldigt mycket att, att prata om. Därför att väldigt många människor är inriktade på eh, symtombehandling. Det betyder egentligen att många pratar om vad man ska göra åt eh, rent akut. Till exempel, man kan driva hål. Om det är ett hål så kan man trycka in grejer i hålet för att motverka att det ska komma in eh, stenar där. Eh, man kan också verka upp själva hovväggen, där angripna. Eh, och Man kan smörja hoven och spreja den med diverse medel. Och Vad det gör det är att det stoppar initialt bakterietillväxten från att sprida sig. Eh, men det är väldigt svårt att få bukt med eftersom att de här bakterierna är oftast anaroba. Heter det. Och det betyder att de trivs i syrefattig miljö. Anaerob betyder, eh, jag, tror det, jag tror, det är något ord i alla fall, skitsamma, men de bakterierna som som gillar den miljön, de gillar syrefattig miljö och därför trivs de ju extra bra innanför hovväggen. Så om de får fäste innanför hovväggen i lamellanden så kan de fortsätta äta sig inåt och de har ju sin näring i form av att de bryter ner vävnaden på hoven och den syre, syrefria miljön där inne, eller den syrefattiga miljön och fuktig miljö också som vi har. Um, bidrar till en väldigt bra grogrund för de här bakterierna och vissa av de här bakteriestammarna är dessutom väldigt svårbehandlade för att en del av dem är nästan resistenta mot eh, olika medel. Och White line disease är en sån typ av eh, bakteriehärd som är extra aggressiv, snabbväxande och har hög tolerans emot eh, olika behandlingar så att är det är väldigt svårt att få bukt med Eh, angrepp om det är White Line Disease. Och det är vanligt både inom eh, nöt och, nötboskap och fårboskap. Liksom för vi kan, ja, om vi tittar på klövhälsa inom andra lantbruksdjur så har de också problem med White Line Disease. Och man får jobba väldigt mycket för att förebygga det och behandla det. men eh, ja Så det finns väldigt mycket behandlingsformer när det kommer till vad man ska använda för yttre behandling. Det är allt ifrån eh, zinksulfat, zinkoxid, och eh, kopparsulfatlösningar som används. och Man kan ha fotbad i kopparsulfat, det var populärt inom nötboskap tidigare. Nu har de gått över till zinkbaserade, eftersom det är lite bättre. Eh, så att, att använda sig av sådana produkter är väldigt bra. Och nu skriver ju den här uh, människan att hon har någon blå flaska och uh, jag gissar att det innehåller både zink och koppar, vilket är väldigt bra. Um, vi har uh, Hoofstuff och artimud som är hovleror i olika densiteter som är väldigt bra att smörja uh, med. för Det är zinkbaserat och uh, det innehåller eukalyptus också. Uh, Hovstaffen är ju suveränt bra om man har fått hålväggar eller har djupa klyftor, för då kan man den är så fibrig och bra, den är seg, den är som ett jättebra alternativ till lindrev som hovslagarna gärna använder. Och istället för kära som är väldigt giftigt, så har man eh, zinkbaserad hovlera som är väldigt effektiv mot bakterierna. Eh, så den är superbra att trycka ner i hålväggar, eh, för den stannar kvar väldigt länge om man lyckas preppa hålet och trycka fast det ordentligt. Eh, men. Om ho hoven ser ut på det här sättet som vi såg på bilderna så finns det liksom inget hål. Och många gånger så väljer kanske hovslagare och veterinärer att verka upp eh, hovväggen om det är väldigt angripet, just för att försöka få bort så mycket som, möj som möjligt av det angripna. Så då saknas det ju ett hål att preppa. Eh, och då kan man liksom bara försöka smörja in utsidan av det här. Men man kommer liksom inte åt det angripna under hovväggen. Det är som där bakterierna håller på och försöker få fästa under hovväggen där det är tätt. Där kommer man ju inte åt att behandla liksom. Och det är just därför som bakterierna trivs därför att det är så instängt och bra. Så hur gör man? Och det är här det kommer in. Vad vi, vad vi kan göra, eh, som jag pratat om nyss, med behandling, det kallar jag för damage control. Att, att skära upp ho hovväggen och ta bort angripna ett sätt och att behandla med hovstaff och preparat och så, det är ett annat sätt. Men det är bara damage control, det vill säga vi kan bara typ stoppa eller hämma bakterietillväxten något. Men om det är en aggressiv bakteriestam och det finns bra förutsättningar för den att växa, då kommer den fortsätta växa och den kommer fortsätta äta av hovan. Så vad vi behöver göra, det är att stimulera hästens egen självläkning stimulera att den ska kunna växa ut horn. Eh, dels att den växer snabbare och att den växer bättre kvalitet på hornet, att den har en starkare sammansättning. för att liksom Det ska vara... Ju hårdare densitet det är, desto svårare blir det för bakterierna att tränga in i det. Så att den, om, det, om det finns dåligt med näring ut till hovväggen och lamellranden, då kommer ju den lättare att bli angripen. Den blir mer porös. Så näring till hästen eller till hoven, är väldigt viktigt. Immunförsvar är väldigt, väldigt viktigt. Så när jag ser sådana här angrepp på hästar så kan jag säga av min erfarenhet. Eh, det här utifrån mitt sätt att se det och min erfarenhet efter att ha hållit på med hovar i ungefär 17 18 år nu. Det är att den typen av hovar eller den typen av problem finns ofta ett samband då med att hästen har nedsatt immunförsvar och nedsatt magetarmat, att den är försurad av någon anledning i magetarmsystemet. systemet eh, Och det i sin tur kan ju bero på flera olika faktorer. Eh, det finns ju jättemånga saker och, alltså, så, som, som man kan härleda tillbaka till orsaker och det kan vara en kombination av flera orsaker. Men tack och lov, säger jag, så behöver man inte veta exakt alla orsaker eftersom det är ungefär liknande typ av behandling som jag brukar rekommendera som brukar hjälpa. Därför att oavsett om det beror på eh, hormonella störningar eller om det är virus eller om det är eh, infektioner från mögel eller vad det nu kan vara i hästens system eller som orsakar detta att hästen blir nedsatt i sitt immunförsvar eh, så kan man angripa det på ganska liknande sätt ändå. Och man brukar börja med då att alltid se till att boosta hästens mage tarmsystem därför att man kan säga så här att Immunförsvaret sitter i magen, så genom att se till att ge hästen förutsättningar för att få en bra bakteriekultur i magen, så ger man den förutsättningar att kunna läka ut sina egna problem på olika ställen i kroppen. Det kan vara till exempel bäransröta men det kan också komma i form av mugg eller andra infektioner i huden. Så att eh, stimulera hästens eh, självläkning är väldigt, väldigt viktigt. Och Jag har ju en liten sån här checklista som jag brukar gå igenom eftersom att man behöver täcka in olika... Det är som att lägga ett pussel. Om det saknas en pusselbit så, så kommer det inte att fungera. Det blir liksom inte... Um, det blir inte en helhetslösning utan en pusselbit så att man måste få in alla bitarna. Det är därför det är så himla svårt att få ett långsiktigt hållbart resultat om man bara går in utifrån och behandlar. För om det är så att hästen har eh, nedsatt magetarm tarm så kommer immunförsvaret inte att klara av att jobba tillbaka eh, hovhälsan utan bakterierna kommer tillbaka igen. De kommer ta över igen så att även om man tillfälligt kan stoppa av bakterietillväxten så kommer den oftast tillbaks igen om man får fortsätta. Så envisa rötangrepp i hoven hänger ihop med nedsatt immunförsvar, nedsatt allmän hälsa hos hästen. Även om den har fint bajs och ser pigg och ky ut. Jag menar, hästar kan se ganska friska ut, men att ändå ha olika typer av symptom. Eh, och det bästa är ju att åtgärda i tidigt skede. Och det här är en åring. Och det som är intressant är att hästägaren skriver någonting om belastningsfång mamman. Man kan ju annars tycka att en åring har inte haft så lång tid på sig att få nedsatt immunförsvar och problem. Den är så pass färsk liksom. Men tyvärr, eller vad ska man säga, så är det så att... Eh, nu skäller min hund där ute. Jag måste pausa. Kommer strax. Ja, sådär. Då är jag tillbaka igen. Eh, min hund såg nog en räv där ute tror jag, så att eh, då måste man skälla lite. Vart var vi? Jag tappade tråden, men jag var inne på att eh, prata lite om det här med att det är en åring som har fått den här bärhandsrötan. Och nu känns det som att jag skulle kunna prata i tre timmar till om eh, hästhälsa och, och immunförsvar och hela den här biten. Så att om vi ska göra en lång historia kort så är det så här att eh, det har och göra med hästens inre problematik till stor del. Och hur kan en då en åring ha fått så stora inre problem att den har fått bärhandsröta? Jo, för att den ärver sin mammas problem. Och hästägaren skrev i mejlet att mamman hade haft belastningsfång och när det skedde, det vet inte jag. Men oavsett så är det så att fölet får ju näring, samma näring som mamman får i hästens mage. Eh, kommit i förlungen i magen och sen när den föds så dricker den mammans mjölk och fortsätter att få sin näring från mamman. Så att om mamman är nedsatt av olika slag, har inflammation i kroppen, så påverkar det såklart även fölet och fölet blir stress liksom systemet i kroppen blir stressad. Eh, så att, och, och egentligen så hade inte, hade inte haft eh, att det inte behövt vara belastningsfång, det hade kunnat vara vad som helst. Det hade räckt med att Förlungens mamma kanske har dålig bakteriekultur i sin magetarm. Eller har andra stressfaktorer som belastar systemet. Och det ärvs ju då av Förlungen. Och jag för mig att vi hade I tidigare webbinar, som vi hade, eller hovsnack då, som vi hade med, jag tror det var Anna Lidén som pratade om det, från Equital. Jag för mig att hon sa någonting om att det är viktigt att unghästar och föl växer upp i en flock med andra friska hästar för att de ärver mikrobiomet, heter det mikrobiom, jag tror det heter så, alltså tarmfloran. De ärver det av hästarna runt omkring och de kan äta bajset från andra hästar i, i flocken. Eh, och får då eh, bättre, alltså de, det bidrar till deras bakteriekultur i magen. Eh, så i vilket fall som helst, bara för att det är en ettåring eller en fölunge så är den liksom inte eh, immun mot att få problem inifrån för att eh, de, de är en produkt av sin omgivning. Eh, så förmodligen så hänger det här ihop med att mamman inte heller mår 100% så att mitt råd skulle ju bli att behandla både förlunge och mamma simultant. Eh, och sen så, som jag var inne på så kan det ju finnas massa, massa olika grundorsaker till den här nedsattheten. Eh, och jag kan ju inte sätta fingret på exakt vad det är. Eh, men nedsatt immunförsvar handlar ofta om. Och det kan också vara eh, olika typer av brister i eh, mineralsammansättningen. Mineralbalansen kan vara rubbad och min bra mineralbalans är jätteviktigt för att få näring till hovarna. Men också att, eh, att eh, den tar upp mineralerna. För jag menar, en häst med nedsatt eh, magetarm eller dålig mikroflora och så vidare eh, har ofta problem med eh, näringsupptag så många, många gånger så hör jag folk säga att jag har beräknat foderstat i min häst och den ska få allting den behöver och jag ger dem och de mineralerna. Och ändå ser jag sådana här symptom i hovarna. Och väldigt många gånger så handlar det om att de, de kanske får det som de ska ha på pappret, men de, de tar inte upp näringen som de ska. Så man kanske måste överdosera och i samma, i samma veva som man gör det så kanske man också måste Eh, hjälpa hästarna med eh, magetarmstödjande medel för att de ska reparera sin magetarm. Och, och det som ofta händer, det är att när man börjar ge hästarna eh, magetarmstärkande medel, det är att när de reparerar eh, magetarm och och det börjar fungera bättre med näringsupptag och allting, eh, så börjar de lägga på sig och de börjar ta upp näringen bättre. Så att även om man inte ger dem mer mat än förut så kan det räcka med att man ger magetarmstödjande medel så över tid så börjar de ta sig mer i vikt och pälsen börjar växa och hornet börjar växa och saker och ting börjar hända på egen hand utan att man behöver till, ge något tillskott förutom att man ger sånt som är läker mag tarm. Så det här är så otroligt viktigt att, att känna till. Eh, och jag, jag önskar att det hade varit allmänbildning men jag, jag ser ju att det är många hästar som, som har symptom på nedsatta mag och och dåligt näringsupptag. Att, eh, vi måste hjälpa dem lite mera. Och vad jag tror är en av orsakerna, det är att vi ger hästarna, till exempel i modern hästhållning, alldeles för lite artrikedom i deras hö. Så det är liksom, ett normalt hö idag innehåller typ tre, max fyra olika grässorter när man odlar dem. Alltså tre, fyra grässorter, det är ett skämt för hästar om man tittar på hur de är evolutionärt anpassade för att leva. Hästar som går ut i det vilda, jag vet inte hur många olika tusentals arter som de har tillgång till. Och det är säkert dussintalet olika som de regelbundet försöker att peta i sig för att få en välbalanserad diet. Och det är ju inte bara för att liksom de ska ha energi och protein, utan det här handlar om att eh, dels deras mikroflora i tarmen, bakterierna, de behöver en speciell typ av föda för att må bra. Så att egentligen så handlar det mer om att vi behöver, eller hästarna då, behöver mata sina bakterier. För det är bakterierna som jobbar i tarmarna, det är bakterierna eh, som, som hjälper hästen att bryta ner maten. Och den här bakteriefloran är också nödvändig för att immunförsvaret ska funka. Så i själva verket så är det så att hästen behöver mata sina bakterier, eh, för bakterierna tar hand om hästen. Och därför så behöver man se vad, vad behöver de här bakterierna då? Ja, inte fasiken räcker det med timotej, ängsvingel och rajgräs, utan de behöver en mängd olika eh, arter för att trivas. Och så finns det då, ja ni vet, eh, huskurer som att ja, vetekli, det är bra för magen. Ja, vetekli kan vara en bra boost för de här tarmbakterierna, så att eh, visst kan det funka. Men sen har det också visat sig att vete i olika former kan också vara väldigt dåligt för hästar och de kan vara väldigt känsliga för det. Så att hur ska man göra då? Och i det här fallet så tänker jag så här, go back to basic, gå tillbaks till naturen. Vad hade, vad hade hästen gjort i det vilda? Hade den gått och käkat vetekli? Troligtvis inte. Men däremot så hade den sökt upp olika typer av örter och gräs. Och alltså, det finns ju... Det finns ju massa olika teorier om det här, men min teori är att, och det är många som delar den teorin, att instinktivt, i alla fall hästar och kor och boskap som växer upp vilt eller som har tillgång till mycket uh, vilda växter. Eh, de kan lära sig intuitivt att leta upp olika typer av örter och, och läkeväxter om de känner sig lite krassliga. Till exempel hästar som har liv, livmoderrelaterade problem kanske söker upp hallonsnår och ställer sig och käkar hallonbuskar för att hallon är, eh, hallon, hallonblad är traditionellt sett en läkeväxt för livmodersrelaterade problem. Som ett exempel. Så att det finns ett helt örtapotek ute i det vilda. Eh, som då eh, vilda eller halvvilda eh, hästar skulle kunna söka upp om de hade haft möjlighet. Och jag tror också att det här är någonting som de ärver av sina föräldrar, att de lär sig. Så, så liksom en duktig hästmamma eh, eller en bra sammansättning på hästflocken eh, lär ju upp för ung unghästar vart det finns olika typer av nyttiga eh, örter och växter att äta vid olika tillfällen på året. Och, eh, det kan ju vara hormoner som styr det också. Men summan av kardemumman i alla fall, vi ger inte våra hästar möjligheten att bete sig som vilda hästar som söker upp eh, olika typer av växter och örter som de behöver för att läka sig själva. Eh, och vad vi kan göra då, det är att försöka hjälpa dem och ge dem de naturliga tillskotten i form av örter och gräs som vi tror att de kanske behöver och som de hade kanske ätit om de hade haft möjligheten till det. Eh, och vara lite grann av deras, eh, vad heter det, örtdoktorer, genom att hjälpa dem med det här. Eh, därför att i, det är något det naturliga livet som hästarna hade levt eh, så hade deras mage fått en jäkla massa olika eh, örter och gräs eh, som hade varit som föda, dels för deras tarmbakterier och också för att läka olika typer av problem som kan uppstå. Eh, så det är det första, boosta hästens mage och tarmsystem genom att ge dem större variation av örter och växter som läker. Och här finns det massa produkter på marknaden, självklart. Så att, välj med eget omdöme och sunt förnuft. Eh, och jag har ju inlett ett samarbete med Equital. Eh, och det är för att de har flera produkter som är bra för mage och tarm. Och speciellt, eh, vad heter det nu igen? De har bytt namn på den här. Eh, förut hette det och Total, nu heter det Flourish Evolve. Och eh, de har även höpellets. Florish då till exempel är en sammansättning av olika typer av ö, örter och, och gräs bland annat som är till för att boosta magetarm. Sen har de höpellets och den höpelletsen är också eh, sammansatt för att ge fler eh, arter av gräs till eh, magetarm systemet eh, så att bakterier, bakterierna ska trivas bättre i magen. Och Jag vet inte hur många, hur många historier jag har hört om just hästar som har börjat få de här tillskotten och det, och det har liksom stimulerat och läkt mage så pass mycket att de har ökat i vikt bara för att de tar upp sin näring bättre. Så även om inte det är ett kraftfoder utan det är egentligen som höpellets slash tillskott, eh, Även om det bara är det så, så kan det hjälpa en häst att blir tjock, även om den har svårt att ta sig i vikt. Och trots att det inte är ett traditionellt kraftfoder eller proteintillskott. Bara för att det hjälper till att öka näringsupptaget. Så många gånger hovar som inte växer och man som inte växer och liksom hästar som har svårt att ta sig i hull och så vidare. De har oftast näringsbrist på grund av dåligt näringsupptag. Och då är, inte, då är det inte lösningen, den ultimata lösningen att hälla massa olja och kraftfoder och havre i deras mat, utan då är det lösningen att hjälpa dem ta upp sin näring bättre. Och det gör man genom att hjälpa dem att laga sitt mage och, och mata sina bakterier, för det är bakterierna återigen som ska göra det här jobbet. Så, ekvital har produkter som kan hjälpa till med att öka näringsupptaget och boosta mage-tarmsystemet. De har också probiotika. Via Hov, mitt företag, säljer också probiotika. Just nu för tillfället slut i lager så gå till Equital och köp deras Nutribiome och vad heter det andra? Proferme tror jag det heter. Och som sagt Flourish. Det går inte att berömma det fodret mer tror jag. Alltså det går inte att tjata. Eh, vad skulle jag säga? Jag kan inte understryka det nog, skulle jag säga, hur bra det är. Eh, och jag har ju en egen häst som jag har märkt eh, stor skillnad på. Det finns, jag har en egen historia om det, vi kan ta den en annan gång. Men eh, om man börjar med det så kommer man väldigt långt bara där genom att bosta mage och tarm. Det som kan hända, det är att man kanske redan har ett bra hö och man har ett mineraltillskott som fungerar men det märks inte för att hästen inte tar upp näringen. Och om man då boostar magetarm och, och den börjar ta upp näringen då kan det här eventuella mineralunderskottet rätta till sig på egen hand. Så det är inte säkert att man måste ge ett mineraltillskott också. Men om man vill gå all in och man är inte är helt hundra på exakt vad det är som saknas. Man kanske inte har tagit blodprov på hästen så man är inte helt säker. Då fodrar man ju lite i blindo, det gör man. Men mitt råd brukar oftast bli så här, åtminstone ta ett mineraltillskott och ge till hästen som är, alltså som, som är bra, som, har, som är av, vad ska man säga? <hör> jag, gillar, jag gillar att ge mineraltillskott som har organisk källa, alltså som är från växtriket, för det är lättare för kroppen att ta upp näring om, om den inte är eh, syntetiskt framtagen utan att den kommer från växter. Och ett exempel på det, det är fytomin som också då Equital har som via hov säljer. Det är ett mineraltillskott som, som, är från, som är växtbaserat helt enkelt. Så att det är större chans att hästarna tar upp det och att det kommer till, sin, kommer till nytta i och med att kroppen känner igen det. För man kan, man kan ge hur många kilo som helst av grusmineraler men om kroppen ändå inte tar upp det då blir det bara dyrt bajs som går rakt igenom kroppen. Så det är viktigt och sen balansen på mineraltillskottet är också viktigt och eh, där finns det hur många experter som helst. Jag är inte en av dem, men jag har plockat upp det att väldigt många gånger så får hästarna för mycket järn och då kan det vara bra att välja ett mineraltillskott som inte har så mycket järn för att balansen blir oftast lite knas om de får för mycket järn. Så att undvik gärna eh, mineraltillskott som inte har minskat ner på järnhalten. Och eh, mineraler som kanske är extra kopplade till hålväggar är väl då zink och koppar. Så att egen historia, när min häst eh, för flera år sedan, eh, det är den enda gången jag har haft problem med eh, hålväggar faktiskt på mina egna hästar. Eh, då, bodde hon häst, då bodde hon i en lösdrift med några andra hästar och så fick hon hålväggar när hon flyttade dit. Det kan ha varit på grund av att marken hade viss typ av jordmån med en viss typ av bakteriekultur som hade mer aggressiva bakteriestammar, till exempel sådana här white line disease. Det kan ha varit det att liksom. det var så. Det kan ha varit att hon blev sämre i magen efter flytten och så vidare. Jag vet inte. Men vad jag gjorde då, det var att förutom att ge probiotika och sånt som jag har lärt mig att man ska göra, så gav jag ett mineraltillskott med endast zink och koppar och så var det tror jag, biotin. Så zink och, och jag tror det var zink och koppar framför som hjälpte till att boosta, för att troligtvis så hade hon kanske fått en obalans där. Och det, det tillskottet jag gav då, det gjorde så att helt plötsligt så började det bara spruta ut horn ur hovarna på henne. Så från en verkning till, en, till nästa verkning, jag tror det gick fyra eller tre, max, max fyra veckor gick det väl emellan jag verkade henne då. Alltså det hade växt så mycket att ja, efter, efter 3-4 veckor så var jag oj, gud, jag måste verkligen verka nu för att det har kommit så mycket. Alltså Så direkt ju med två verkningar så var ju hålet läkt, alltså bakterietillväxten var borta. Helt. Och det fortsatte att växa bra. Så, så enkelt åtgärdad var det när min häst fick. Det var bara att köpa och gå till liksom, fodershoppen och köpa ett koppar koppartillskott helt enkelt. Och om ni vill veta vad det var så hette det Hippo Hoof. Eh, vi säljer inte det, men det finns lite överallt att få tag på. Eh, ibland är det inte så enkelt att man bara köper ett koppar synktillskott, utan ofta är det så att man också måste ge någonting för magen om man inte redan gör det. Jag hade ju då redan en rutin att ge min häst probiotika regelbundet om det var så att det fanns extra behov för det. Och, eh, jag kommer inte ihåg nu vilka andra tillskott jag gav, men jag gav redan ett bra mineraltillskott och så vidare. Så att, eh, om man inte är van vid att göra det så Kanske man behöver boosta magetarm då. Eh, I tillägg till ett eh, bättre mineraltillskott. Eh, så, det, så det är i alla fall. Eh, då är det lättare att gå till orsaken och reparera den. Det som händer då om hästen får eh, bättre magetarm och, och bättre liksom, boost för magen. Och en bra mineralbalans eh, i kroppen. Det som oftast händer då det är att i, i hästens eget immunförsvar och självläkning kickar igång och, och eh, näringen kommer ut till hovarna och det börjar växa bättre och då läker ju hov, hålväggen läker igenom att eh, hovväggen växer fortare än vad bakterierna äter på hoven. Så det handlar om att stimulera tillväxten helt enkelt så att man kan verka bort det. Och är det så att hästen har dålig hornkvalitet, dålig näring i hornet så handlar det ju också om att Eh, lamellerna ska bli mindre porösa så att lamellranden blir mer fast och, och hållbar. Liksom. Och även hornet blir starkare. Eh, och såklart yttre behandling som jag var inne på. Fortsätta, och man får ju fortsätta att behandla utifrån och spraya hoven med olika preparat. Och de preparaten som jag tycker är bra, eh, som jag gärna rekommenderar, eh, det är eh, Artimud som man stryker på som zinkpasta på utsidan. Eh, Hovstaff om det finns hål. Och, och Dreva. Eh, stronghorn har jag inte berättat om, men den är helt underbar för att det är nämligen som, mineral, som mineralterapi för att från utsidan och, och hoven kan till viss del ta upp zink och näring från utsidan också. Så om man sprayar med stronghorn så får man, eh, så, så boostar man hoven med näring från utsidan genom att den får zink och MSM. Eh, och jag, har, alltså jag, jag trodde ju inte på det själv först förrän jag fick höra liksom så många människor prata om det. För Jag är lite skeptisk när det kommer till sånt att jag tänkte tidigare kan man verkligen spraya någonting från utsidan som ho hoven ska ta upp. Liksom? Men ja, det kan man och stronghorn funkar. Det jag har till och med hört hovvårdare säga att äh, det är inte så bra att spraya sulan för att den blir för tjock. Alltså, så den, kan, den kan hjälpa till att göra sulan hårdare eller starkare eh, och den kan även bidra till att hornet det blir mindre liksom för den får lite näring från utsidan. Men som sagt, man måste boosta från insidan också. Det går inte bara att göra utvärtesbehandling, Det räcker inte. Så det var det om det. Jag undrar om det är någonting jag har missat nu. Men om ni, om ni funderar på någon av de här produkterna som jag pratar om, så flera av dem finns ju på VHOs hemsida. Och vill ni handla de här magstärkande medlen som jag pratar om så kan jag rekommendera att ni går in på Viahovs hemsida, går till butiken, eh, scrollar ner till hästens vård och eh, jag tror det heter, jag kommer inte ihåg vad det står i menyn, men foder och tillskott tror jag det heter. Eh, där kan ni se produkter som höpellets och Equitals eh, Flourish Evolve. Eh, och där finns det också länkar så att ni kan klicka vidare och beställa detta. Så det kan jag rekommendera att ni går in på Viahovs hemsida och går till äm, ä, våra foder och tillskott där och kollar så hittar ni allt. Så om det inte finns på Viahovs hemsida så är det länkat så att ni kan hitta till de som säljer det. Och ä, de här ä, andra preparaten som jag pratade om, ä, de ä, finns ju att köpa i ä, webbshoppen. Och det är ju hovårdsprodukterna då som jag har pratat om som finns där. Så det var väl allt för, för idag egentligen och jag svarar jättegärna på fler frågor. Så att om ni har några fler frågor som ni vill att jag ska diskutera här så skicka gärna in det via mail till info.viho.se och skicka gärna bilder också så att vi kan ha något att titta på. Så hoppas jag att vi hörs och ses fler gånger. Ha det bäst! Hejdå!